Ahmed Mustafa i Filipstad får fortsätta att leva i ovisshet om han ska få stanna i Sverige eller inte. Invandrarverkets chef ville inte ge något lugnande besked ikväll. När Invandrarverket har skickat ut ett papper där det står att en person har beviljats permanent uppehållstillstånd i Sverige, så måste väl det också gälla, även om det beror på ett tekniskt fel. Ja, vi kan väl diskutera om det är så eller inte, eller om det här som han har fått bara är ett stycke papper som inte har något värde. Men det är det som jag vill titta på nu när jag kommer tillbaka till verket. Men även om ni skulle då bevilja honom uppehållstillstånd, även om det så att säga är formellt fel, så kan du ju göra en ta ett specialbeslut som gäller just honom, som inte behöver få prejudicerande effekter på andra flyktingar. Vi ska alltså låta nåd gå före rätt, det är ungefär vad du säger. Ja, jag vill inte utesluta att det kan bli resultatet, men vi får se. Invandrarverkets behandling av Ahmed Mustafa har väckt starka reaktioner. Mustafa fick först ett besked om att han skulle få stanna i Sverige, men beskedet var felaktigt på grund av datatrubbel. Att ta tillbaka uppehållstillståndet är omänskligt, skrev igår den moderata riksdagsmannen Göte Knutsson i ett brev till invandrarminister Leif Blomberg. Och Knutsson får idag medhåll av sin partikamrat i riksdagen, Gullan Lindblad. Ja, jag måste säga att det är klart att varje myndighet kan göra ett fel. Men har man begått ett fel i ett ärende som så går in i människors liv, då får faktiskt myndigheten, statens förlängda arm här, stå för det beslut man har fattat. Jag tycker inte man skulle tveka alls, utan säga, har han fått detta beskedet efter 3 års väntan här i Sverige, då ska Mustafa få stanna kvar. Reporter var också Elisabeth Höglund. Hälften av alla familjehemsplaceringar avbryts tidigare än planerat. Det visar en studie som Socialstyrelsen har gjort bland annat i Västerås. Att vistelsen hos familjehemmet avbryts beror i de flesta fall på att familjehemmet inte tycker att det klarar av barnet eller att barnet vägrar stanna och rymmer. Det är ju så här att i regel fungerar första tiden väldigt bra. Vi brukar kalla det för smekmånad. Både den som blir placerad och familjehemmet är avvaktande och vill varandra väl, så att säga. Sen det som oftast ställer till trassel, det är ju det att familjehemmen har kanske sådana regler som ungdomarna inte kan acceptera. Har du varit med om att en period har avbrutits? Ja, den första, eller med första tjejen rättare sagt, den avbröts efter cirka 2,5-3 månader. Hur känns det då? Ja, man känner sig lite misslyckad, men vi fick väldigt bra stöttning och uppbackning via vårdbas ungdom då. Och de påpekade att det var inte enbart vårat fel, utan det var personkemin som inte stämde mellan oss. Tror du det är vanligt att familjer ger upp efter att ha haft ett barn som avbryter sin period? Ja, vi hade nog gjort det om inte vi hade fått uppbackningen och talade om varför sådana här saker ändrade. Det enda saken var kanske att man skulle ha vetat om lite mer innan att sådana här saker kan hända, och det kan gå ganska fort också. Brandmännen i Västerås ska protestera mot våldet med hjälp av banderoller på brandbilarna. Men nästa vecka ska 2 av bilarna vara med i en demonstration. Brandmännen har uppmuntrats av kommunstyrelsen i Västerås. Halva Västerås, nära 50 000 abonnenter, kunde inte ringa rikssamtal under större delen av dagen idag. Det var i förmiddag som det uppstod ett datafel på en AXE-station i stan. Först sent ikväll kunde Telia laga felet, som nu fungerar telefonerna igen. De hundar som smugglades från Värmland till Norge för en tid sedan kommer inte att avlivas. Det beslutade polisen i Kongsvinger idag. Hundarna misstänks vara av rasen Pitbull Terrier, alltså mördarhundar. Men det har inte gått att fastställa, så därför får hundarna leva. Dykare och bergare har hela dagen idag försökt få upp en 75 tons grävmaskin som har sjunkit i ett grustag utanför Närkeskil. I 3 år hade de byggt på sin nya grävmaskin. Det här var det första jobbet den var ute på. Då gav marken plötsligt vika och maskinen och föraren försvann ner i vattnet. Det var ju en chock för killen som körde, klart. Han hann ju inte hoppa ut, han förde ju med en bra bit ner, men lyckligtvis så kom han ut sen. Och det var väl en kombination med kärde och en tung maskin, så att, för det här har vi hållit på med i många år, så att, och då har det gått bra. Och den nya maskinen som nu står på 8 meters djup väger 75 ton. Det är nästan dubbelt så mycket som den gamla. Både igår och idag har dykare försökt fästa vajrar runt grävmaskinen för att kunna lyfta. Arbetet är mycket svårt och tidskrävande och styrs hela tiden från land.
Jag ser ju ingenting där nere utan jag jobbar ju bara med händerna. Och telefonen upp till Johan på ytan då. Sen får man ta det långt till latin då, så man vet vad som händer. I tanken på grävmaskinen finns uppemot 300 liter diesel och närmaste vattentäkt ligger alldeles i närheten. Det är 400 meter ungefär. Hur pass stor fara är det att vattnet ska smutsas ner? Ja, det finns ingen överhängande risk idag, men det finns en risk på längre sikt. Tidigt imorgon bitti hoppas man kunna få upp grävmaskinen och ta hand om den diesel som eventuellt finns kvar i vattnet. Den omdiskuterade fågeln skarv ökar kraftigt i Vänern. Så kraftigt att yrkesfiskarna vid ett möte med länsstyrelsen och fågelvänner för ett år sedan ville decimera beståndet. Skarvarna länsar nämligen fiskarnas nät. Det mötet beslöt att avvakta i ett år. Nu har 1989 häckade de första skarvarna i Vänern. Den sommaren fanns det 10 bon. 5 år senare, alltså sommaren 94, fanns det 285 bon. Och de här produktiva fåglarna har blivit ett problem, inte bara för fiskare. Det problemet vi har haft är ju att de skitar ner fyrarna så ljuset går inte fram och solpanelerna fungerar ju inte och så batterierna får inte den laddning de ska ha. Du känner en viss oro över om huruvida fyrarna verkligen fungerar eller ej? Ja, det är klart, det gör man ju givetvis. Det är ju det vi ska se till att det fungerar och det har ju kommit till en orsak till att det kan slockna något. Men det är framförallt yrkesfiskarna som inte tycker om den ökande mängden skarvar. För att de knycker fisken ur näten och skrämmer andra därifrån. Jo, det är klart som jag sa att när du kommer ut och ser att nätet är tomma, den dagen har du inga förtjänster. Och det här upprepas kanske gång på gång och så vidare. Och du får större omkostnader, du får flytta till andra ställen, du får längre resor, du får mer bränslekostnader och så vidare. Allting blir dyrare på grund av skarven och det är klart att då han ligger ju inte bra till tankegångarna. Det måste jag känna när jag ser sådana resultat efter honom. Vänerfiskarna vill nu begränsa antalet skarvar och har förordat metoden att sticka hål i äggen. Vi är inte ute efter att utrota det här, men att vi anser bara att han ska hållas på en lämplig nivå där han inte skapar problem utan att han kan finnas i en lagom portion. Men det är inte alla som tycker att begränsning är den rätta lösningen. Det beror på om man har det som den sortens fiskar som sin huvudnäring. Det är klart att det är ett stort problem. Men man kanske får ändra lite på metoder då, och så har man ju fått gjort med andra djurarter. Människan får väl rätta sig lite grann efter naturens villkor också. Och även årets möte mellan de olika parterna slutade alltså i ytterligare ett års avvaktan och fler undersökningar av skarven och vad den äter. För yrkesfiskarna gäller att försöka bevisa skadeverkningarna genom noggrann dokumentation. Fyrvaktaren har redan fått dispens av Naturvårdsverket att skjuta skarv under jaktperioden även över allmänt vatten. I somras sköt han 7 och skrämde på så sätt skarvarna från fyrarna, i alla fall för en sommar. 1994 blev det bästa fiskeåret i Hjälmaren på 90-talet. Detta enligt yrkesfiskarna i Örebro, Västmanland och Sörmlands län. Försäljningsvärdet på fisken i fjol uppgick till nära 6 miljoner kronor. En ökning med 43% sedan 1993. Örebro-krematoriets nya reningsanläggning för kvicksilver är färdigtestad nu och i full gång. Det är en pilotanläggning och senare väntas alla landets krematorier installera liknande rening. Krematorierna är nämligen den största enskilda utsläppskällan av kvicksilver i Sverige. 300 kilo kvicksilver släpper de ut via röken varje år. I Örebroanläggningen filtreras 95% av kvicksilvret bort. Och vädret, Värmland får växlande molnighet och ganska soligt imorgon. I Örebro län och Västmanland är det mulet på förmiddagen, men där kan solen titta fram bland molnen under eftermiddagen. Friska västvindar imorgon och mellan 7 och 10 grader varmt. Där var det slut för idag. Vi ser oss imorgon igen.